Hej! Ah. Hej, hey, vad du håller hus. Jag har typ sprungit runt hela... gömmer mig lite. det är ingen fara, de har gått ut ur staden nu. Har de gått ut ur staden? Ja, de ska ju spara lite. Okay. De har lite guld och så. Okej. Okay. Alla andra är lite oroliga. Ja, du kanske ska visa upp dig för alla så de vet vad det är. De tror att det händer först, typ någon kidnappning. Eller... Kolla på fina hatten. Ja, ah, du är så söt du är. Ja, det passar det. Ja, nu måste du visa upp det. Hej, Krafta. Krafta, vi ska bygga en port. Hjälp oss. En port? Ja, vi ska hålla folk ute från staden. Jag hyr lite trä. Vad är det här? Här ni grindar. Bygg så fort ni kan. Grind. Bygg. Okej, bygg. Bygg. Grind. Där, ja. Grindwolf. Grinds, grinder. Vad? Kom in hit. Grindwolf. Va? Inta positioner. Spänn era revolvrar. Jag tar hinderbanan. Jag har ingen revolver. Så mycket för att ingen var där, Ris. Ingen var där. Ja, de är ju där. Ja, men de måste ha sprungit hit. Mm. Jag skulle föreslå att du inte är här just nu. Ja, det är sant. Så. Jag trodde jag skulle komma till en fridfull västernby. Reda på att folk mutar varandra det första de gör. Och är det... Genom det tredje och hattzoner, annars blir man elskjuten. Och, ja, nu har du fem klapp efter dig. Jag tänkte att fråga, hur var det i din förra bil? Var det så här kaotiskt också? Nej. Nej. Jag blev så nyfiken, för händer aldrig någonting? Nej, det var typ nästan lika kaotiskt i min förra by. Men jag började fundera lite på om det har med grupp av människor att göra än själva byn i sig. Mm. Hallå? Hej! Hej. Så har du några ställa, kanske sätta dig lite säkert? I din tunnel. Har du en tunnel? Vi kan ha uteslutit den från torrent. Nu kommer börja nästa. Hello. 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 Hey. Okej, okay, så Krafta ska ner i min tunnel. Ska han ner i din tunnel? Oh! Men... Det är ju smart. Ja. Yeah. Är den fortfarande vid liv? Den är säkert lite vattnig. Åh, nej. Oj, det är inte ens varit det att kolla tunneln. Åh, nej. Har den överlevt? vi kan ta Ris ingång. Ja, just det. Det finns två ingångar. En vid Ris farm och en som ett hus. Farm? I den här saken? Aj! Vänta, jag tänkte att det är inne i... Okej, det saknades vatten här. Nej, så. Jag kan lägga ner lite vatten. Det ska vara vatten. Nej, det ska vara... Det ska stega där. Det ska stega där. Här var det mörkt. Japp, här har det. Jag tror att vattnet är typ... det är mörkt här. Här har vi den sprängda biten. Aj. Det kan vara lite mörkt om den typen. Aj. Hallå. Har ni släppt in dem? Nej, Kia löser det. Okej, bra. Var är ni? Vi är längs tunnlar, vi är med Kraften. Jaha. Ja, okej, kommer ni. Jag är ju en del av de tunnlarna. Tjena. Ljus. Oj, hej. Ja, lite ljus. Ja, just det. Ja, här sprängdes det av bankrån. Jag är inte skyldig. Varför spränger ni så mycket? Vi måste... Oj, vad fan kommer du ifrån? Jag har ingenting att sprängs här. Det är bara all natural. Nu vet inte jag vilket håll jag kommer ifrån. Därifrån. Okej. Så, ja. Men närmsta vägen upp är bara följa rälsen. Ja, det exploderade här. Ja, just det. Ja, just det. Det var, ja, det här man brukar höra röster från banditer som gömmer sig här ibland. Jo. Ja. Ja. Här borde ni göra en bunker. Oh, vi kan ha en kraftanbunker här nere. Det är min tunnel. Men om alla vet om vad kraftanbunken är, vet ju alla vad kraftan är. Ja, men det är ju ingenting vi vet om vad kraftan är. Men den är bara döpt efter kraftan. Grejen är att jag hade önskat en mer permanent lösning, för jag vet inte om jag kommer orka gömma mig för resten av livet. Riktigt.
Nej, jag men Kia har säkert löst det där, du vet. De har säkert utkastat det. Va? Kia? De har ljugit. Va? Va? Vänta, hur kommer vi upp på detta sätt? De har ljugit. Men de ljög om att de hade bytt ut tavla. För jag tänkte se ifall de talar sanning. Nej, men jag bytte tillbaka den. Tavla i kasinot. Ja, men jag bytte tillbaka den. Men vadå, släppte du in dem? Eller släppte du ut dem? Nej. Men jag förstår inte, är det ett bra? Vänta. Vadå, så nej till båda? Eller vad? Hanne? Är de i staden eller är de inte i staden? Nej, de är inte i staden. Vad såg du, Kraftan? Vad ser du? Hello. Hello. Vad är det du ser, Kraftan? Men om de jättegärna vill komma in i staden, ska vi förhandla med dem? Kraftan, spring! Jag tyckte att jag såg dem precis. Jag såg någonting vitt och det enda som är vitt är ris förutom den andra snubben som är med dem. Frågan är, vad är safe att gömma sig? Är jag en vanlig snubbe? Jag gissar på att det här jämstället inte var så bra. Jag bara gick runt och tittade, för jag hade inte sett det här istället förut. Vad är det för någonting? Och så läste jag vanliga snubbar. Jag antar att det är en vanlig snubbe. Så gick jag hit och bara, Ja. Vi har haft lite brott här i staden. Så när cheferna har förhört dem så brukar typ oftast de flesta i byn stå och kolla här. Så yes, jag måste byta jämställda. Ja. Spring inte bort mot ditt hus, för där är blåhåriga snubben. Och grodan och kaninen är någon annanstans och jag har ingen aning om vart de är. Okej. Jag antar att jag får typ bara smyga bakom rishus och gömma mig i tunneln igen. Ja, för de vet ingenting om tunnelna. Okej. Så gör det, så säger jag till sheriffen att du är där. Ja. Baranka hjälper mig ganska mycket att komma undan. Transport. Jag gissar på att... Jag har inte sett Baranka förut. Jag har faktiskt arbetat ganska mycket med agrikultur, så jag kan det. Du det. Där inne är ris, men vart fan är... Nej, var är den där andra? Den blå färgade huvudet där borta. Gardinerna. Den blå färgade huvudet. Den blå färgade gardin. Där är de ju. Hur kom de in? Vad fan? Jag ledde dem absolut inte in. Va? När då? Men vad? Jag kan visa lite. Mina... Jag kör runt hur samtidigt som springer från dina färger. Okej, så här har vi gruvan som... Helt ärligt, jag vet knappt ens om någon annan. Jag har gått ner här en gång och sen så... Varför känns det som att allting i den här staden låter bara konstigt? Men jag för mig någon i staden stängde in Martin Boom här nere också. Jag tycker nästan synd att du hittade just den här staden. För din skull. Jag förväntar mig inte riktigt allt det jag har hört idag. Oj.
Jag ser inte slutet på tunneln. Nej, det är, tydligen så är det folk som har grävt här. Japp. Ja. Så. Kom, vi gått fel. Oh, nej. Kommer du ihåg vägen tillbaka? Tror det är ner här. Okej. Okay. Jo, men den, det här känner jag nog. Jo. Okej, okay, jag har verkligen jättedåligt lokalsinne. Jo, men jo. Japp. Samma här. Ja, ah, vad bra att vi gick ner i grottorna där vi inte var bara själva. Där är borgmästaren. Där. Hej. Hej. Har du sett dem på ett tag? Ja, de har blivit medlemmar i staden tydligen. Oj då. De håller på att betala skatt. Okej. Okay. Men de fick bli medlem på ett villkor att de är lugna runt dig. Vill du testa att gå i närheten av dem? Antar det. Vad är Lind? Jag kan kolla om han är där. Ja. Jag vet inte var Lind är. Lind. Är Lind din så här safety boy? Ja, han var där förut, så jag hoppas han kommer ihåg det. Okej. Okay. Men alltså har jag precis förhäxat mina vapen. Okej. Det är jag Badanke smög ner i grottan. Och det var en ganska dålig idé för att jag har dålig lokalsinne, så vi gick nästan vilse. Han var inte där. Mm. Okej. Okej, så vill du vara min bodyguard? Jag kan vara din bodyguard. Jag kan hjälpa till med min trasiga yxa. Okay. Ja, trasiga yxa. Let's go. Poggers. Varför är det sten utanför plankisen? Ingen aning. Okej. Okay. Nu ska vi komma ihåg att jag vill inte bli utkastad här, så du får ni vara snälla. Mm. Nej, ni vill inte bli utkastade här, och nu kommer ett test. Hallå? Hej, inte alls supercoola person. Hej. Ja. Jag tror inte vi får backa lite. Det är 10 block. Jag har bett om att hålla 10 block av. Okej. Oj. Va? Ja, det här verkar funka. Oh, ska du bo här? Mm. Oh. Ja, jag tvingade inte henne alls. Ah. Jag vill inte bo inne på Marcus toalett. Oh. Jag förstår. Vänta, så han... Hä? Han har ju typ hur många rum lediga som helst. Och du fick ta toaletten. Ja. Det är bra att du fick detta stora utrymme. Jag vet inte hur han tänker. Han har blivit lite lustig. Toalett, alltså. Han har blivit lite lustig efter vita sockorna. Ja. Varför vill han att någon ska bo inne på toaletten liksom? Men om sängen någonstans där stod kvar, så skulle jag kunna typ låna den lite kanske. Han sa ju att han gav dig den. Hur känns det? Jag fattar inte varför det alltid först grisreligion, sen är det vita sockor, sen är det Kraftans fanclub. Oh my god. Ja, men du har mig på din sida nu i alla fall, och vi ska försöka göra det bästa situationen. Ja, tack. Och helt ärligt, jag börjar faktiskt känna att jag kan lita ändå på Danke. Du tror det? Hon har hjälpt mig ganska mycket nu faktiskt, att gömma mig och sådana grejer. Okej. Okay. Så ja. Jo. Men jag tänker fortfarande hålla ett öga på honom. För det var som när vi snackade där nere i det vita rummet. Vad hette det? Jag kommer inte ihåg vad det hette. Vita sockernas högkvarter eller fast som det var. Man vet ju aldrig. Det är ju de som visar sig vara snälla som har de så här långa farliga planerna. Det är väldigt sant faktiskt. Så det
Det kan alltid vara bra att ha ett öga öppet ändå. Eller? Jo, men precis. Men jag är hoppfull i alla fall. Ja. Ja, just det. De ska bygga där borta. Det var den enda platsen som var ledig. I'm sorry. Men, ja. Jag antar att jag kan smyga mig alltid till centrum. Och tillbaka till mitt hus. Du får flytta in i min källare eller någonting. Ja. Ja, det är jättebra. Jag menar, hej! Hej! Hallå. Jag vill visa de nya i staden var översvämning kom från, för det är säkert jättekult att veta. Ah. Mm. Jag har inte heller sett det sedan översvämningen försvann. Jag kan hänga med på det. Mm. Ja, ta att jag kan följa med. Jag hoppas de håller avstånd från dig. Ja. Yeah. Vi kan gå i en klunga efter. jag kan hämta dem. Ja. Men nu vet vi i alla fall varför man skulle gå in. Gå inte in! Det var ju så här, det var så här mamma alltid skrev. Ja. Okej. Jag fick inte gå in i köket. De var ganska aggressiva. Men då, nu är din sista chans, men skit i det, för kommer vi har redan varit här. Nej, det gör man inte. Okej, bra, då vet vi det. Okej. Ja, det var kul, men, ja. Ska vi inte kolla? Ja, skulle vi kolla på, jaha! Ja, jag vill visa dem hur coolt det såg ut. Ja, men då går så, vi. Kom, okay. Vi ska titta på hur coolt. Här står en till skylt. Oj. Varning! Oj, titta! Där. Mm. Ja. Du låter väldigt glad för att ja, skylta. Jag vet att det inte är farligt längre. Liksom. Det här är sant. Ja, här var det vatten. Var det här översvämningen kom ifrån? Ja. Nej, det var andra sidan stenen. Det var från den floden, eller vad det heter. Jaha, ja, här var det lite mer vatten. En delfin! En dolfin. Det var delfiner. Vänta, sprängning pågår. Va? Ja, det var TNT och grejer och sånt. Vänd om. Ja, denna stenen var stod där uppe. Och den hade inte sprängts ner än. Så vi gjorde det. Och så hamnade den här. Coolt, va? Ja. Smart. Det var ganska häftigt. Och då vi var tvungna att klara pussel och grejer. Det var ganska häftigt. Något gott. Och så i stan så var det 5 block högt vatten. Man kunde inte ens gå i stan, man var tvungen att åka båt. Ja, ni verkar inte vara superöverens om siffrorna. Det ligger en åskledare. Vi har hört lite olika. Vi har alltså 4, vet att vi har hört. 6 tror jag vi har hört, det var 5 också. Det var 5 som max. Det kan vara kul att ha i ett museum eller bevis eller någonting. Ja, jag vet inte om några spioner, men det var ju tråkigt ifall det fanns några. Vänta, va? Vad snackar ni om nu? Ja. Vänta, varför nämner ni spioner? Nej, vi har inte haft några. Jag har inte sagt någonting, jag vet inte. Vägen. Oj, där var han. Trevligt. Nej, vi har inte ansett att det är någon som har kollat på oss. Nej, vi går vidare. Vi sticker till stan nu. Jag vill inte... Jag definitivt sticker till stan nu. Ja, vi sticker till stan. Jag tror att vi... Vi håller oss nog bakom. Vi måste kolla vilken fint block det var här. Nej, men kom nu. Ni vi kan håller... stå kvar här. Ni kan nej, dö. Inte... Ni det kan är dö om ni vi står vill... här. Så kom. Jag tänker på att vi inte vill ha alla bakom oss. Ja, jag vill ha alla framför mig. Ja, och du håller koll på så att det inte är någon som tar grejer från oss. Vad bra. Chop, chop. Ja, chop, chop. Chop, chip. Chop, chop. Chip, chop. Så gå tillbaka. Ja, vi skulle behöva... Fortsätt vårt bygge så vi kan gå och lägga oss sen. Ja, det kan vara smart. Ja. En byggning. Oj, varför? Okej.
Ja, det här var jättebra. Ja. Fel, fel håll där, ja. Hallå. Hej då. Hej då. Nej, okej, jag kan inte gå. Hej då. Hej då. Hej då. Varför svann den gröna? Han sprang förbi där borta. Ja. De är lite stela faktiskt. Någonting känns lurt. Ja. Mm. Det är något fel på dem. Pistoler gjorde de inte alls. Spioner. Det är två olika ord. Jag kan ja. Ja, nej. Det börjar bli dags att gå och lägga sig snart, tror jag. Va? Känns som det. Ja. Mm. Men bara danka. Mm-hmm. Vad tror du att du kan göra i staden? Ja, varför ska du vara här? Mm. Ja, vad håller du på? Vad tillför du till vårt samhälle? Idag har jag tillfört hjälp. Jag har hjälpt Kraftan. Helt ärligt, hon har varit en ganska stor hjälp faktiskt. Då du ska bli en gömmare. Du ska bli en professionell gömmare. Oh. Men hon har hjälp folk. Hon kanske kan göra någonting i samarbete med polisen. Vill du bli en sheriff? Vi behöver faktiskt sheriffer. Lind verkar vara lite... Okej, vi säger så här. Hon får bli en så här typ test-sheriff. Bara så att hon inte har all kraft just nu. Eftersom att hon är ny och sen så har vi liksom... Men hur ska vi visa upp att hon är en test-sheriff? Var inte den hatten en tillfällig sheriff-hatt tidigare? När Sprain... Inte vad jag vet då. Nej, men det var när jag gjorde Sprain till sheriff. Va? Vem är Sprain? Har Sprain varit sheriff? Ja, just det. Det är typ... Ja. Det är typ 7-8 personer som ligger och sover som typ... Och som är försvunna. Ja. Jag såg en skylt om en grön varg och en Kanto. Och sen pratar ni om någon Sprain och någon... Golki som vilar, som inte vilar. Som nej, det är många som lämnar. Så vi har en som staden dödade, en som blev kidnappad, två som är på äventyr, en som är i koma, är han var, eller vad är han? Jag vet inte. Någonting. Ja, det är typ det. Ja, men välkommen. Rosa. Välkommen. Baranka. Va? Hej. Nej, kom. Det stämt. Som tack för att du har skyddat mig. Oh. Så får du en liten... du får en liten... Jag är inte alls punk. Ja. Tack. Jag tänkte att det kan vara en välkomstgåva. Du har ändå skyddat mig idag. Så. Det kanske man ska jobba. Mm. Skydda folk. Det måste jag tänka på när jag sover. Alltså. Ja. Nej, det ändå.